allihopa! Då var Tilly och jag här igen. Och denna veckan så har vi fokuserat på ganska mycket miljöträning. Vi har varit inne i stan några gånger och vi har varit hos mina föräldrar och hälsat på. Och hon har fått åka bil en del för att jag kör mycket helt enkelt och jag vill att mina hundar ska kunna vara med. Så vi har fokuserat på mycket sådana saker. Sen så har vi börjat med lite nosarbete. Till jag har fått prova min snuffelmatta. En flismatta, så att säga. Det är flisfilt typ som är flätat. Det kommer en liten film på det sen. Hon har fått söka godis ute och jag använder, hon är superförtjust i kycklingsnacksen. Men jag har gjort dem i pytte små bitar så att de är mer valpanpassade. Så de har fått söka gräsmattan också. Och då har vi lagt in ordet sök helt enkelt. I snuffelmattan hade hon inget ord. Men jag vill att hon ska börja använda nosen och att man liksom man hör det här så att hon förstår vad det är som gäller. Så det är vad vi har pysslat med i veckan. Och lite koppelträning och sådär. Det kommer ju av sig självt naturligt. Hon har fått både vara ute själv på korta rundor och hon har varit ute med mina andra hundar. Så jag tänker att hon ska få lite stöttning om det har varit lite svårare miljö. Vi var och gick på en ö utanför Karlskrona och då var det ett stort bygge vid sidan om. Så det lät väldigt mycket och det var lite konstiga lukter och så här de, ja, jag vet inte vad de gjorde, typ svetsade eller ja, så här. Det luktade lite skarpt och det var lite höga ljud och så. Så där var lite mysigt att hon hade Bindi, min äldsta, med sig. Som är väldigt trygg. Ja, det är väl allihopa egentligen. Men väldigt lugn och trygg dam som liksom kan gå före. Och då går till vid sidan om och tycker att ja, det är rätt schysst. Så det är vad vi har pysslat med i veckan. Så här. Och där ser ni dem. Pytte små bitar. Nu är det till han. Nu kan vi stoppa in dem här i mattan. Så. Nu stoppar jag ner dem här. Så är det ju när man är liten. Man kan inte hålla på och vänta på saker och ting. Så. Nu ska vi se. Om hon använder näsan, den lilla damen. Hon får speka runt här lite. Hittar du dem? Jag har fått ingenting. Där, ja, bra. Där, titta. Där lyssnar jag lite igen. Nu står Lycka och flåsar lite här utanför rummet. Men här lyssnar vi ju lite grann också på att hon använder näsan. Vi hör. Där hittar hon en bit. Hon kämpar. Jättebra. Duktig du är, Tilly. Mm. Jäklar, den har åkt långt ner, du. Sätter mig på godisen att de är för goda. Ja, hittar du dem nu då? Vad tusan hakar sig. Va? Duktig du är. Det var stenhårt. Får vi rida lite på. Ja, det var en annan teknik. Hon drog hela mattan åt sidan. Ja,
Här hittade du en duktig tjej.